Hej och välkomna till en unboxing av Sportfiskelådan. Nu ska vi se vad som finns i lådan. Lite om alla grejer som har fått med. Sportfiskebladet. Bra att det bara blev ett enda blad av det, tycker jag. Klistermärke. Äntligen. Boja. Poppin' Pad Crasher. Det är en groda med, jag vet inte om ni ser det, men det är lite poppermun på den. Den här tror jag blir skitgrym ute bland ekrosorna. En liten abborrwobbler från Bomber. I något Fire Tiger-mönster. Rassel. Den blir också ganska bra. Lunker City. En liten Ribster Atomic Chicken. De här har jag sedan tidigare. De här är skitbra också. Och det är alltid bra att få lite påfyllning. Snackbaits. Gäddjig. Och man får rasselkammare och källoskruv med. Så det är ju bara att rigga och köra. Och sist och minst så får man lite vikter som man kan trycka i jiggen. Eller andra jiggar. Bra med lite färger. 8 gram styck. De här behöver jag faktiskt, för de här har inte jag. Ja, det var juli månads låda. Jag tycker det här är bästa lådan hittills, utan tvekan. Det är många bra grejer i den. Det är grodan, rejäl jigg, klibba, crankbait, lite wobbler och annat. Det är faktiskt en riktigt, riktigt bra låda. Ja, det var allt för den här gången. Nu ska jag ut i regnet och fiska lite från flytringen i Hillesjön. Ha det bra, hej då!